själv som person så är jag väldigt, väldigt less på allt så här västerländsk musik och allting som spelas idag överhuvudtaget. Så jag vill introducera lite nya grejer, för att jag kommer från Ryssland och jag vet att det finns så mycket bra musik där, och jag kommer definitivt att bjuda på något som är verkligen kul. Folk kommer att bli glada, och det är det enda jag vill. Alltså jag kör sånt som jag själv skulle vilja se. Jag tror nog att det kommer att finnas ett par stycken som tänker likadant. Hej, vem har vi här då? Det är Alec. Alec heter jag. Var kommer du ifrån? Från Ryssland. Från Ryssland? Yes. Och var bor du här i Stockholm? Jag bor i Sverige, precis. Jag bor i Åkersberga. Ja. Vad får du att söka till Idol? Vi gick till Skansen egentligen, ja. Så såg jag den här kön. Jag tänkte, varför inte? Det var en stor jävla kö. Så jag fick tänkte, en känsla för det. Jag fick en känsla, så jag tänkte, varför inte? Skulle till Skansen egentligen och klappa lite ljud. Ja, vad trevligt. Du, vad ska du spela för oss nu då? Jag ska spela en egen låt som heter Elektropop. Elektropop? Elektropop. Och jag skrev den faktiskt förra helgen då jag var på en fest och spelade lite gitarr för en massa folk, och de blev väldigt lite imponerade, så jag tänkte... Med andra ord, väldigt oimponerade, så jag tänkte köra... Det kanske är dags att omkvalificera sig och köra något annat. Precis, förbi kan all right. Låt oss se om jag kan ta den här tonen direkt. Elektropop, dags att vi gör. Elektropop, brorsan vi kör. Elektropop, spela någon roll. Elektropop, hela Stockholm. Jag tar en gura, tar en bira, och sen jag spelar med en vän. Men när de hör oss lira, då himlar de med ögonen. Vad fan då brorsan, vad som händer? Och ingen diggar rock'n'roll. Jag vet. Vi måste ändra vår approach. Elektropop, dags att vi gör. Elektropop, brorsan vi kör. Elektropop, spela någon roll. Elektropop, hela Stockholm. Jag tar en bira. Hur ska jag avsluta? Det är lugnt, Alec. Vilken show! Fantastisk show! Varifrån kommer du? Det är det mest udda jag har varit med om. Moskva. Men du slår allt. Det är grejen att det någonstans mitt i allt det här galna vansinnet finns en begåvning. Det gör det. Men det är en begåvning utan någon som helst koll. Det som gör det så charmigt. Jag trodde aldrig när du kom fram och ställde mig att du ställer det här och faktiskt bara underhåller mig. Du förmedlar någonting. Kan vi ha en slutaudition utan Oleg? Nej. Hur går det till? Nej. Kom bara hit och hämta det här. Det är bara... Okej. Du ser lite chockad ut, du kanske inte trodde det. Nej, jag trodde inte, men... Men du kom in och underhåller oss. Nu ska jag underhålla ännu mer. Jag ska underhålla mycket mer än så. Ja. Bjud på dig själv. Fortsätt att tänka så här knasigt. Tack så mycket. Ha det bra. Ha det bra. Hej. Hur mår du? Ja, bra. Ganska bra. Nu ska du till slut audition. Ja, jag ska till slut audition. Vet du vad det innebär? Var ligger det någonstans? Ja. Jag vet att det innebär att man ska sjunga en gång till. Men ja, några gånger till. Det är i Stockholm. Det är i Stockholm, ja. Det är Stockholm, ja. Men nu kan vi bara vara glada över att du gjorde succé i juryrummet. Ja. Ja. Speciellt han... Alexander Bard. Ja. Han tyckte... Han gillade det. Ja, han gillade, men det ja. Känns som att du är en kille i hans smak. Okej.